Jag står här med tränare Peter Lundberg. Ni har just haft sista träningen inför matchen imorgon. Hur ser det ut? Så bra tycker jag. Alla tillgängliga utom Selin och Kreskar. Så att vi åker med full trupp och 18 spelare till matchen. Och haft sista förberedande träningen idag här. Sista träningen innan match. Dagen innan match brukar se ganska lika ut hela tiden. Det mesta taktiska är redan gjort. Så att det är mest att få en bra känsla och bra feeling inför morgondagen. Så att vi brukar värma upp, köra lite 6-2, 6-3. Lite snabba fötter. Och spela några matcher för att känna på det. Så ett ganska kort 50 minuter träning ungefär. Så brukar det se ut dagen innan match. HJK imorgon. Det är klara serievinnare om inte någon sorts dubbelmirakel händer för dem. Hur ser du på den matchen imorgon? När vi möter det klart bästa laget under den här säsongen. Svårt att säga några svagheter egentligen. Men om man tittar på deras statistik och de har vunnit hemma borta. De har gjort mycket mål, släppt in lite. Har ett kraftigt pluskonto på fasta situationer, så att de har sett grymt starka ut i år. Så att, men såklart så, deras sätt att spela, så finns det styrkor med det och svagheter med det. Och det är det vi har försökt titta på, vad vi ska se upp med och vad vi kan utnyttja också och såra dem med. Vad tror du om matchbilden imorgon? De kommer säkert att ha lite mer boll. Jag tror att de kommer att försöka styra tempo i matchen och jag tror att de kommer att försöka pressa oss väldigt aktivt när de förlorar bollen. Så att det gäller för oss att kunna vara bra med bollen också. Vi måste kunna hålla den emellanåt. Vi måste vara modigare än vi var när vi mötte dem senast borta. Det var en av våra sämre matcher tycker jag. Och vi måste ha kvalitet i snabba omställningar och självklart måste vi försvara jättebra. Okej. Tack så hemskt mycket. Tack.